och det är vård av konst i vårdmiljö. Och då vill jag säga till Karin och fram till mig här. Hej, hej, välkomna upp på Karin. Du är ju konservator sedan 30 år tillbaka och jag måste nästan titta i mina papper så att jag får med mig allting. Och du har erfarenhet, mångårig erfarenhet som utredare. Du är chefskonservator på Moderna Museet och är filosofiedoktor i kulturvård. Och dessutom har skrivit en del om offentlig konst. Du har skrivit flera böcker. Och din avhandling heter ju Konsten att förvalta. Så bara för er skull som är med och tittar så kommer vi skicka en länk till Karins avhandling här i chatten nu. Och vi kommer prata om riktlinjer för offentlig konst och förvaltningsstrategier. Men jag tänker Torun, du som arbetar som konstutvecklare på Konst i Blekinge på regionen. Kan du berätta om era förutsättningar med hur ni arbetar med offentlig konst? Det ska jag göra. Så då säger jag välkommen till programmet om vård av konst i vårdmiljöer. Vi hoppas att ni mår bra nu så här andra dagen in på konferensen. Världshälsoorganisationen WHO publicerade nyligen en forskningsrapport om konstens positiva hälsoeffekter för andlig och existentiell hälsa. Och konst kan ju ha en betydelse för smärtlindring, sänkta stressnivåer och den kan vara en slags kontrast till kliniska vårdmiljöer. Den kan hjälpa oss att förstå oss själva, kanske andra lite bättre, och det i sin tur gör ju att det är en slags koppling till hur vi mår. Men om konsten inte mår bra själv, om den är trasig, dammig, felplacerad, vad händer då? Ja, jag jobbar på Konst i Blekinge som en del av Region Blekinge då. Och vi arbetar rådgivande, strategiskt. Vi jobbar främjande och en hel del hands-on kan man säga för konsten på olika plan. För både på lokal, regional, nationell och också internationell nivå. Och då stödjer vi våra kommuner, institutioner och organisationer på olika sätt. Men vi jobbar också med som ett konstresurscentrum tillsammans med Kulturcentrum som ni träffade igår på Branschforum. Och då jobbar vi med allt från konstnärliga residens till utställningar och program, workshops, verkstäderna och så, stipendier och poddar och all möjlig typ av verksamhet. Men i januari i år då så fick vi ett nytt uppdrag från Kultur- och bildningsnämnden i regionen och då tog vi över konsthanteringen. Konstinköp alltså av fastighetsanknuten och löskonst och för den befintliga konstsamlingen på sjukhus och i vårdlokaler då. Och nu jobbar vi med en slags processkarta för hur ska vi arbeta, hur det här kunskapandet då att vi inköp och hanteringen av samlingen. Vi skriver en konstpolicy som ska vara någon slags övergripande, vi vill satsa procentsats på utav vår investeringsbudget till konsten, att det ska tas i regionfullmäktige. Sen jobbar vi med konstriktlinjer som blir en slags karta för ansvar och roller och beslut. Hur ska det här gå till när vi jobbar med konsten? Och sen en hel serie rutindokument. Kan man säga, kanske ett 20-tal mallar för allt från konstprogram till avtal. Så. Och vi har ju gått igenom hela konstsamlingen. Det var faktiskt absolut första som jag gjorde när vi fick uppdrag. För jag är ju nyfiken, vad är det för någonting som finns i samlingen? Nu var det corona, för jag fick börja med det digitala registret. Men nu har vi i alla fall en bra överblick över det, tycker vi. Och hur vi ska tänka för framtiden också när vi ska göra nya inköp. Så vi har gjort en mindre inventering, eller vi gör det just nu då, speciellt då i de här entrémiljöerna och de här platserna som besöks av flest människor. Och nästa år så hoppas vi att vi ska få en tjänst som en konst till en konsthandläggare på heltid. För just nu så har vi en person haft den här tjänsten som administrativ sekreterare på 30% under många år. Och det hör ju alla att det räcker ju inte till. Så småningom då så hoppas ju vi att också konsttekniker som kan placera ut konst och jobba i lokalerna och att vi sen kan börja jobba med konsten
och konstens värde i vårdmiljöer kan man säga. Så om man tittar på regionerna i stort, när jag möter mina kollegor i andra regioner så ser det ofta ut så att det är stort fokus på nya fastighetsanknutna konstnärliga gestaltningar, nya konstinköp. Men, och användningen av 1%-regeln har ju ökat de sista 10 åren mycket. Och det är 55% av regionerna som faktiskt använder den, om man nu säger regeln eller rekommendation. Och 41% av kommunerna. Men finns det resurser och planer och pengar för att ta hand om den befintliga konsten? Då säger man att en fjärdedel av regionerna och 50% av kommunerna, de har inte medel avsatta för vård och underhåll av offentlig konst eller konstnärsnämndens studie. Så det visar också att många kommuner använder alltså sin ordinarie verksamhetsbudget för att betala för den här vården och underhållet. Och regionerna äger och hanterar jättemycket, en stor del av Sveriges konstsamling. Det är ju fantastiskt. Det är hundratusen, jag vet inte hur många konstverk totalt, det kan vara flera hundratusen som är utspridda i olika lokaler och på orter som oftast inte har konsthallar och museer. Så det är fantastiskt. Det finns verkligen en fin möjlighet att nå ut med konsten till många så här under demokratiåret. Men eftersom konsten köps in av offentliga medel så tänker man så här, det vore ju självklart att skriva då en förvaltningsplan, avsätta en budget för underhåll. Det handlar ju om jättestora ekonomiska värden men också kulturella, immateriella värden, hela vårt kulturarv. Så jag har inte tittat på alla regioners konstsamlingar, men det består ju mestadels av svenska konstnärer. Och att det visar nog på en väldigt bred regional representation när man tittar på det här. Det vore jätteroligt att se en sammanställning av konsten, tycker jag, i regionerna. Vilken konstkollektion. Men vi har ju också väldigt olika förutsättningar för det här uppdraget. Olika personalstyrkor, olika resurser, olika riktlinjer och så vidare. Och jag läste att det fanns ungefär 80 tjänstepersoner som arbetar med den offentliga konsten i regionerna. Och till det kommer konstkonsulter. Konstnärer och så. Men ja, vilka är då de särskilda förutsättningarna och förvaltningskraven på konsten i vårdmiljön? Det är ju vi jätteintresserade av att kunskapa kring nu här, så vi ska försöka göra rätt. Och det kommer ju Karin Hermerén att prata om, som har en mäktig kunskapsbas som vi är jättenyfikna på. Och vi ska först titta. Sen efter att Karin har berättat om det så kommer vi att titta på 4 kortfilmer från Blekinge sjukhuset i Karlskrona som visar på 4 exempel, olika tider, olika tekniker och spännande presentationer. Och det kommer också Karin att prata om efteråt. Mm. Och då kör vi igång presentationen, föredraget och filmerna. Hej, jag heter Karin Hermerén. Jag började arbeta med landstingets konstsamlingar i början av 1990-talet och har arbetat med många av landets regioner på kontraktsbasis sedan dess, framförallt Region Skåne och dåvarande Norrbottens läns landsting. Och jag fascinerades då av volymen av de stora konstsamlingarna och hur få människor som arbetade med konstverken med stora ansvarsområden och också beslutsprocesserna. Och detta ledde till olika utredningar för Riksantikvarieämbetet och Statens konstråd, så småningom till en licentiatuppsats och till en avhandling. Jag kommer inte att prata särskilt om den, men jag skulle ändå vilja ta upp några av de problemområden som jag tog upp inom ramen för avhandlingen. För syftet var ju det långsiktiga bevarandeperspektivet och analysera beslutsprocesserna i förhållande till det när det gällde byggnadsanknuten konst. Jag ville också att det skulle vara praktiskt tillämpbart det jag gjorde, och min utgångspunkt var ju då den växande och väldigt stora konstsamlingen som finns framförallt när det gäller byggnadsanknuten konst. Och där finns flera särskilda problem som jag lyfter fram där och som ju även gäller den regionala konsten. Framförallt så är ju frågan möjligheten för ett offentligt
och delat förvaltnings- och tillsynsansvar för den konst som är bekostad med offentliga medel. Och en annan sak är då att balansera ansvaret att förvalta konstverken mot 1%-regelns förvärv. Jag kommer att prata om konst i vårdmiljö i allmänhet och om ett särskilt exempel, Rinnevi sjukhuset, och därefter lite mer teoretiskt om beslutsprocesser, alltså de svårigheter men också möjligheter som finns att förvalta konstverken. Och när jag pratar om konst, då menar jag det som inköps som konst, och den är både lös, alltså kan cirkulera, och byggnadsakuten, det vill säga den är avsedd för en långvarig placering i en bestämd miljö. Och konstsamlingarna består både av förvärv och donationer. Och det är ju stora konstsamlingar det handlar om. För några år sedan så hade Stockholms läns landsting över 70 000 verk. Västra Götalandsregionen 64 000 verk. Region Skåne ungefär 32 000 för att nämna de tre största. Och förutsättningen för vården av konstverken är ju de stora samlingarna och på det sätt man förvärvar, nämligen med 1%-regeln. Och det liknar den statliga 1%-regeln som ju inte är en regel utan en rekommendation att använda 1% av byggkostnaden för förvärv. Här är det skillnad mellan lös och byggnadsanknuten konst, både hur man förvärvar och sen hur man förvaltar. När det gäller landstingen så har också konsten ett särskilt syfte eller en funktion som rör konstens positiva inverkan på hälsan. Och en kort tillbakablick bara, det var någonting som infördes i de svenska vårdmiljöerna på 1930-talet. Och det har ju då med byggmöjligheter att göra, de rationaliseringar som skedde inom byggsidan. Det har med Stockholmsutställningen att göra, funktionalismens genombrott med möjligheten till ljusinsläpp och så som följde med ett nytt formspråk. Och också ny kunskap om ljusets betydelse för hälsa. Både hur bakterier dör och av solljus och ljusterapi. Och samtidigt hade man också under 1930-talet debatterat konsten och konstnärernas roll i samhället och man hade inrättat Statens konstråd. Och vid denna tid så började man bygga Karolinska sjukhuset i Stockholm 1931. Och för denna byggnation så beställdes ett nytt doprum av Statens konstråd. En helhetsmiljö, så det är ett av de allra tidigaste verken från Statens konstråd som då är beställda för Karolinska. Så här är några detaljbilder av hur verket ser ut och den helhetslösning som är. Och jag nämner detta med konstens positiva inverkan på hälsan därför att det är en värdegrund som finns kvar när det gäller konsten inom sjukvårdsmiljöerna och inom de regionala satsningarna. Här är några exempel på forskningsprojekt, olika vetenskapliga studier som studerar sambandet mellan kultur, hjärna, hälsa och lärande. Där finns ju andra exempel också som kultur på recept som Region Skåne initierade 2011 till exempel. Konstverken, de beskrivs som en samhällelig investering och en värdeskapande faktor och ett rikt kulturarv av regionerna själva på sina hemsidor. Det här var direkta citat. Och konsten i vårdmiljöerna, de har en speciell funktion. De ska främja tillfrisknande, ha en lugnande effekt. De ska vara välkomnande eller bara göra det lättare att hitta. Och konstverken är ju också ibland särskilt anpassade för de särskilda eller olika brukargrupper som kan finnas och deras skilda behov. Det kan ju röra sig om motiven, det kan ju också röra sig om hygieniska krav, att man behöver torka av olika saker och så. Och miljön är också en miljö som är under stark förändring, så att konstverken kan ibland behöva möta den flexibiliteten. Mycket av det som finns i vårdmiljön är på hjul och kan ju då komma nära konsten på olika sätt. Men konsten ska då vara inspirerande, den ska vara hälsobringande och skapa goda stimulerande miljöer. Och den ska också gärna stimulera det regionala konstlivet. Och det är klart att syftet med konstverken och deras förvärv påverkar hur man förvaltar. Hur påverkar skadad konst hälsan till exempel? Och vad får det då för konsekvenser? Betyder det att man ska konservera och bevara all konst eller
och då så att säga förvalta skattemedel, eller ska man rensa ut det som då inte är så i så god, så gott skick längre och köpa nytt och i så fall gynna det lokala konstlivet? Hur ska man tänka här? Och jag skulle härifrån vilja gå över och prata om Rinnevi sjukhuset och hur man har gjort där med sådana här funderingar. Detta sjukhus i Norrköping ritades senare delen av 1970-talet och invigdes 1988 och ligger i Norrköping i region Östergötland då, som förvaltar 30 000 verk ungefär. Men man bestämde 1984 att man skulle göra en stor konstsatsning, och den var stor. Den löpte över en femårsperiod och belöpte sig till mer än 8 miljoner. Och dåvarande museichef Bo Sylvan, han sa vid invigningen av utställning som rörde konsten på Rinnevi sjukhuset att det var mer än 80 gånger konstmuseets årliga budget. Han sa, sjukhusen har i vår tid blivit de institutioner som övertagit den utsmyckningsvilja som tidigare förbehölls kyrka och slott. Men 20 år senare så förfaller konsten på Rinnevi sjukhuset enligt rubriken i Norrköpings tidningar här. Man ser hur skadade bitar har trillat ner på marken, trä har mörknat, algpåväxt finns. Och inte bara konsten har blivit medfaren. Även sjukhuset behöver förnyas och få lokaler som motsvarar framtidens krav då på vårdkvalitet och säkerhet och miljö. Och man tar det första spadtaget 2014. Som ni ser på bilden så är det en lila liten tillbyggnad som finns alldeles vid entrén där pilen är. Och det är just där Ulrik Samuelssons kafégestaltning finns, både inomhus och utomhus. Den dåvarande konstansvariga reagerade. Hon skrev, och jag läser detta i sin helhet: min starka rekommendation är att vi bevarar Ulrik Samuelssons gestaltning på kafeteriagården. Verket är en pärla och en stolthet för Rinnevi sjukhuset. Verket är oersättligt och medför ett ansvar för bevarande inför framtiden. En del verk och konstnärskap är av den dignitet att man inte lättvindigt kan göra sig av med verken för att skapa en för stunden bra lösning. Ulrik Samuelsson hör hit. Våra sjukhus och miljöer ändras ständigt, vilket ställer krav på konsten. Men i en del fall ställer också konsten krav på lösningar i byggplanerna. Detta är ett sådant fall. Verket har utfört i två delar, café och kafeteriagård. Om kaféet ska byggas om invändigt påverkar detta hela gestaltningen och måste därför tas upp med konstnären då det inverkar på upphovsrätten. Den konstansvariga vände sig också till Statens konstråd för att få stöd, vilket man fick. Och antingen rekommenderades restaurering, integrering i nya miljön eller flytt inom området i samråd med konstnär och med hänsyn till upphovsrätten. Och detta ledde till ett omtag med hänsyn till de äldre konstverken. Kunde de följa med in i framtidens sjukhusmiljö? Vad krävdes i så fall? Skulle de konserveras, restaureras? Hur skulle de förhålla sig till de nya förvärv som man skulle göra? Och man tillsatte en konststyrgrupp med en konstkonsult, med byggprojektledare och förvaltare, tekniska specialister, brukaransvarig, konstkoordinator och en arkitekt. Och man tog även in externa experter som konservator. Och det ledde till ett nytt konstprogram där den äldre och nya konsten integrerades. Man upphandlade konservatortjänster, man såg till att få uppmärksamhet med politikerbesök och öppet hus. Man inrättade nya arbetsmetoder med hänsyn till den äldre konsten. Man gjorde nya riktlinjer för konsten där man betonade konstens betydelse för hälsa. Framför allt angav man i riktlinjerna hur både lös- och byggnadsanknuten konst skulle förvaltas på så sätt att man alltid skulle göra en inledande inventering för att avgöra hur mycket konst som redan fanns och vilket skick den var, vad den hade för behov i form av renovering. Och man skulle då också göra en kostnadsbedömning.
som rörde då renovering och underhåll. Tillbaka till beslutsprocessen och den lite mer teoretiska delen då. Om man tittar på hur en beslutsprocess går till så gör man olika val och har olika handlingsalternativ under vägen. Och vem som då har de valen att göra dem, det är olika intressenter. Och de kan ju i sin tur ha olika mål med hur de tänker. Och de intressenterna kan vara de som tar initiativ till någonting, till en bevarande förändring som ägare. Det kan vara olika regelansvariga eller berörda. Det kan också vara brukare, politiker, konstnären och så vidare. Det finns ansvarsområden som ändras och som sagt man har olika intressen och olika mål. Och de olika intressenterna har olika resurser eller olika makt som skiljer sig åt. Framförallt juridiska, ekonomiska, politiska och professionella resurser. Men just de här resurserna, de ställs ofta mot varandra när det gäller framförallt den byggnadsanknutna konsten. Och exempel på det är till exempel Y-blocka som utsattes för attentat i Oslo. Som först skulle rivas men där andra resurser kom till som gjorde att det bevarades. Ytterligare ett exempel är Kolingsborg, Slussen i Stockholm där de professionella resurserna så att säga alltså som ju fanns hos de berörda i första hand kunde inte stå emot de ekonomiska och politiska resurserna som fanns i en annan ände. Men intressenterna de har olika kunskap och de har olika värderingar. Och detta med kunskap och värdering det är ju ihoplänkat. Men om man pratar om kunskapsunderlag först så är det ju inte viktigt bara för beslutsprocessen utan även viktigt för de som kommer sen och som ska tolka konstverken. Alltså konsthistoriker, framtida generationer och så vidare och så vidare. Och kunskap kan ju vara allt som rör historia, förvaltningskostnader, konserveringsvetenskap, skriftliga materiella spår, vad som finns bakåt som är viktigt eller kan vara viktigt att skaffa sig en uppfattning om. Tunt och bräckligt kunskapsunderlag ger antagligen andra handlingsalternativ för bevarande än beslut som man fattar på ett mer gediget kunskapsunderlag där man har gått igenom de handlingsalternativ som kan finnas och har låtit dem granskas av flera sakkunniga eller olika aktörsområden. När det gäller värderingar så vill olika intressenter olika saker. Man vill både uppnå saker och undvika annat. Både på lång sikt och på kort sikt. Man har helt enkelt olika värderingar. Och det kan vara helt klart, det kan vara oklart eller det kan vara bara delvis definierat. Och värden och värderingar förändras över tid. Och intressenterna de baserar sina val på de kunskaper och de värderingar de har. De skiftar ju då beroende på tid och plats. Och värderingar avgör vad man väljer att förvalta och det avgör vad man väljer att låta bli. Och det avgör också i kombination med kunskaper hur man förvaltar och vilka resurser man avsätter för detta. Och det syns i budgeten, alltså värderingarna syns i budgeten. Och det kan man ju också se i Vrinnevi sjukhuset prov på detta. En målning av Banksy på ett hus skulle säljas. Man värderade målningen viktigare än huset så att målningen lades ut till försäljning och så fick man huset på köpet för att rädda målningen för eftervärlden så att säga inte riskera att det målades över av en ny husägare. Men det finns ju värderingsmodeller som också används för att se på ting ur olika aspekter eller uppfatta miljöer eller kulturföremål ur olika aspekter. Och tabellen här visar estetiska aspekter, sociala aspekter, historiska, funktionella. Om man anser att något är viktigt och värdefullt så blir det angeläget att ta fram kunskap om det. Och kunskap och kompetens kan vara avgörande för de prioriteringar man gör. Det man känner till värderar man ofta högre och det man värderar högre är man mer angelägen att bevara. Och fallet Vrinnevi visar hur en hög värdering av konstverken bidrog till att de benämndes kulturarv i konstprogrammet och att de faktiskt blev en del av ett systematiskt bevarande och en systematisk bevarandeprocess. Det andra man kan
dra som slutsats är att för att ett beslut ska ha legitimitet så ska berörda intressenter ha involverats och beslut ha fattats i en process och enligt värderingar som det råder allmän enighet om. Där kan man säga att när brukarrepresentationen har varit god och beslutsprocessen öppen så utvecklas frågor kring bevarande. Demokratiska processer, offentligt förda samtal och med många parter leder till en långsam och mindre dramatisk process. Ja, sammanfattningsvis några punkter som ju delvis då är en upprepning bakåt av vad jag redan har sagt. Men ändå, tydlig och sammanhållen beslutsprocess är viktig för att man ska kunna förstå både vad som har hänt och ta ställning framåt. Dokumentation är viktigt. Det är viktigt att alla berörda kommer till tals. Att begreppen är tydliggjorda. Det gäller ju särskilt med sådär vaga och oprecisa begrepp som konst och kultur. Det är viktigt med samverkan både inom organisation och utom organisation. Det är viktigt att hämta in kunskaper. Att ha koll på vilken lagstiftning som gäller. Att det finns ekonomiska styrmedel. Att man har tillgång till olika sorters expertis. Att man kan registrera och synkronisera och tillgängliggöra dokumentation och register. Både inom organisation och utan organisation. Bevarande planer och en långsiktighet i arbetet är också viktigt. Tack! Välkomna alltså hit till Blekinge sjukhuset i Karlskrona. Jag heter Petter Eklund och är frilansskribent inom alla möjliga områden, men mest gäller det konsthantverk och keramik särskilt. Och jag har fått komma hit för att kika på det här Hertha Hilfonverket-mötet som har funnits här på sjukhuset sedan 1986. Och det är väldigt kul att det står just bland folk, att man kan gå in här bland verken, och det är ju rätt ovanligt. Och Hertha Hilfon, för de som inte känner till henne, så räknas ju hon till en av de absolut största nydanarna inom svensk keramik. Här har vi en duva av Hertha Hilfon. Och det roliga med den här är att den står på sin plats och att man verkligen kan klappa den här duvan som man vill. Rör inte konsten brukar det stå, men här får man verkligen röra de här. Jag tror att det är många barn som har sprungit förbi här. Kanske lite oroliga för sjukhuset. Då kan man dra handen längs duvan och känna att det här är trevligt. Det här är liksom en typisk... ett typiskt verk från Hertha Hilfons lite senare bana, när hon arbetade nästan helt uteslutande från vardagen och verkligheten. Hon hade börjat som en abstrakt keramiker som byggde experimentella lerbyggen under 50-talet. Hon kallade sig själv för grovarbetare i lera. Och när man ser de här grejerna så kan man verkligen förstå att hon måste ha blivit urstark. Hon kämpade med leran här. Det är ju ganska tunga grejer och jobb. Hon kavlade ut stora lersjok och bankade dem med klubbor i former. Och så vek hon dem liksom till den form hon ville ha. Det här är ju en klassisk Hilfon, ett klassiskt Hilfon-motiv. De här ansiktena som är lustigt nog avskurna vid näsroten. Man ser aldrig några ögon här, utan... sånt där har hon gjort ganska många liksom, i olika format, stora och små. Liksom. Här har vi också de här vindomsusade liksom, tygstyckena som ligger över här. Väldigt fint skildrat hur det böljar här. Så det är verkligen ett väldigt typiskt Hilfon-motiv. Jag skulle säga att alla de här innehåller
centrala element liksom i hennes senare konstnärskap. När hon hade lämnat det abstrakta och gick in på vardagen liksom och lyfte upp den och gjorde den tidlös. Annika Ekdahl heter jag. Välkomna in i min ateljé i en gammal prästgård i Kyrkhult i Västra Blekinge. Jag står vid min vävstol och med min dator och mina skisser och framförallt kanske mina garner. Jag är textilkonstnär och har under många decennier nu fokuserat på gobelängtekniken som är en uråldrig teknik, flerhundraårig. Och man kan se fantastiska verk på nästan alla världens museer. Så det känns intressant och stimulerande att vara i en sån tradition, även om jag försöker bygga mina bilder kanske lite mer samtida. Jag har ett verk som hänger på Blekinge sjukhuset i Karlskrona. Och verket heter Födelsedagen och är ganska smalt och ganska högt. Och jag gjorde den på 90-talet och på den tiden så gjorde jag skisserna som collage. Klistrade och klippte och printade ut foton på kopiatorn och rev och hade mig målade. Det här är ett annat exempel på hur jag skissade på den tiden. Det här är inte den som hänger på Blekinge sjukhuset, men en kompis till den som är i ungefär samma format. Och den som jag håller på att väva nu som ska åka till Australien heter Lullaby from Illilua Street. Alltså vaggvisa från Illilua Street som är en gata i Sydney. Och det ligger på något sätt i den här konstformens väsen att vara publikt. För de gamla 14, 15, 1600-tals gobelängerna som har varit min stora inspiration. De gjordes ut i slott och kyrkor och stora platser, hängdes till och med utanpå byggnader ibland. Så det är ju jätteglad att få ha ett verk på en sån plats som Blekinge sjukhuset och att de får vara där människorna är, där vi är och rör oss. Tekniken är ju väldigt pillig och tar väldigt lång tid, så ibland kan jag tycka att jag kanske är alldeles ensam här bland mina garner, så jag är jätteglad att ni har kommit hit och tittat in till mig idag. Välkomna tillbaka. Jung var ju en konstnärsduo som var barndomsvänner från början och de började arbeta ihop i mitten av 60-talet. Då bildade de det som kallas för Beck och Jung, alltså den firman som de hade tillsammans. Och de designade och de gjorde olika typer av utsmyckningar till sjukhus och olika typer av miljöer. Deras första kommersiella framgång var faktiskt en askkopp som de tillverkade på 60-talet som heter Ultima, eller Ultima, hur man vill uttala det. Man kan säga att Holger Bäckström kom från den konstnärliga delen och Bo Ljungberg läste från början till byggnadsingenjör och sen kom han att intressera sig för matematik. Så miljön var ju Lund. Och miljön var ju också universitetet. Och där fanns också en datorcentral
som de kom att intressera sig för. Det första som hände var att de började använda sig av slumpvisa utskrifter av ettor och nollor och försöka hitta olika typer av mönster i det här. Och det här var inget unikt för den här tiden, för det var många konstnärer som jobbade med slumpen. Här ser vi Beck och Jung framför en utskrift, eller en skrivare helt enkelt. Och här ser vi också hur det här råmaterialet ser ut. Och vad man gjorde det var att man la ett raster över det här materialet. Och i det här rastret försökte man hitta olika typer av former som de kunde arbeta med konstnärligt. De här formerna var från början 11 stycken. Och med hjälp av de här grundformerna så byggde de en typ av bildalfabet. Man byggde olika typer av tavlor och satte ihop de här på olika sätt så att mönstren stämde in. Det fanns också fasta verk som inte var interaktiva, och det mest kända utav dem vid den här tiden i vart fall var det de gjorde till Huddinge sjukhus. Och det har också en väldigt tidstypisk titel som heter alltså Hej patient. En bit in på 70-talet så börjar man att förfina tekniken till en bläckstråleskrivare i Lund. Man var tvungen att tillverka en visuell yta för att man skulle förstå hur färgblandningen gick till i bläckstråleskrivaren. Och då tillverkade man en kub. För att kunna synliggöra det som finns inuti kuben så gjorde man en kub. Projektet kallades för Chromocube. Man kan säga om de här verken som hänger i kulverten är att det finns spår utav både bildalfabetet och projektet Chromocube i de här bilderna. När det gäller bildalfabetet så kan vi också se att de har utvecklat sitt bildstråk på flera olika sätt. De jobbar i flera plan, upp till 3 plan med olika former och färger. Men vi ser också att Chromocube, den här färgkuben, återkommer i många av verken. Dock är de här verken långt senare framtagna. Det här är frågan om en period när de hade en egen studio och när de arbetade med egna datorer och la in tidigare verk i nya bilder. Beck och Jung tillhör de absoluta pionjärerna i Sverige vad gäller datorkonst. Det var bara ett fåtal konstnärer som på 60-talet närmade sig den här tekniken. Och de gjorde det också på sitt alldeles egna sätt. Det var inte nytt att man försökte arbeta med bildalfabet, men det var nytt att man försökte använda datorer inom humaniora på något sätt. Men den här idén om det unika konstverket kanske inte riktigt fanns på samma sätt hos datorkonstnärerna som hos andra konstnärer. Det brukar inte röra sig om verk som man låser in i bankvalv, utan det brukar röra sig om mer massproducerade verk som finns i större serier. Nu har vi förflyttat oss till en lite mer undanskymd del av Blekinge sjukhuset. Och här hittar vi ett verk som verkligen förtjänar en central placering. Det är en helt unikt offentlig skulptur av Anders Bruno Liljefors. En av den svenska 1900-tals keramikens mest explosiva och vulkaniska namn. En förgrundsfigur för en hel generation skulle jag säga på 60-70-talen. Idag är hans namn kanske lite bortglömt, men i vissa kretsar tror jag att han fortfarande inspirerar just till att bli riktigt vild.
göra keramik så här, som ser ut som vulkanbitar eller slagg eller vad som helst. Det roliga med det här verket är att han har jobbat med glas. Vad jag vet så är det enda gången han har gjort det. Och det kom till alltså vid mitten av 60-talet. Han fick en beställning till apoteket Eken på sjukhuset här, som låg på en helt annan plats då. Mina äldre syskon minns ganska tydligt vissa speciella saker kring hur det var för pappa att jobba med det här verket. Och det var för honom ett viktigt verk att arbeta med, för det var det första offentliga verket som han fick göra i Blekinge, alltså i det egna länet. Och för pappa var det här oerhört spännande att sammanföra de här elementen eller de här materialen, inte bara för att de har olika karaktär, stengodset, eller särskilt de så som han arbetade med, det är ju väldigt så här, materiellt närvarande, tunga keramikklumpar, oftast med skrovlig yta och tjock glasyr som har fått rinna lite slumpartat över ytan. Och mot det står glaset som ju har en annan, vad ska jag säga, eterisk kvalitet genom att han släpper in ljuset. Men det sägs också att han hade ont om lera. Man måste ha bra lera när man ska hålla på och kämpa med den så mycket. Så att han tänkte, okej, då får jag använda glas också för att spara lite på leran. Så då fick han en last med Linshammars glas från Linshammars glasbruk. Och de är ju kända för sina starka färger just. Så han knackade sönder de här färgstavarna och började foga ihop det här verket till en helhet. De flesta av pappas offentliga verk har ju varit keramikklumpar eller keramikplattor monterade på en vägg. Och då är det ju bara belysning framifrån eller ovanifrån. Men här kan jag jobba med att tänka så att säga, med dubbel belysning, både belysning framifrån eller ovanifrån för keramikklumpar, men också belysning bakifrån. För att den här transparenta kvaliteten hos glaset skulle komma till sin rätt. Det här är ju typiska Liljefors keramik från 60-talet. Det är gjutet alltså i en sandbädd där man gör ett utrymme i sanden med fingrar eller lägger ner föremål eller liksom skulpterar. Och så häller han i gjutmassa och så stenar keramiken så småningom och lyfter upp till såna här. Här till exempel har han stoppat ner ett föremål. Och så fogar han samman det här till ett väldigt intressant, liksom spretigt, disparat jobb. Att som helhet så att säga, så var det här ett verk som han brydde sig väldigt mycket om och var verkligen engagerad i att skapa och göra färdigt. Så jag hoppas att det här får en placering centralt på sjukhuset någonstans, för det är verkligen värt. Och det är roligt att en sån vilding som Liljefors liksom får vara här på sjukhuset. Jag tycker det är inspirerande, det känns färgstarkt och vackert. Wow, tack så jättemycket för de här fina filmerna. De kommer ju finnas kvar att titta på i efterhand också. Och Karin, sett till de här exemplen på konst i vårdmiljö, konst som finansieras med offentliga medel, hur skulle man kunna tänka kring förvaltningsstrategierna? Kan du reflektera lite över hur man kan tänka här? Jag har kollat att ljudet är med oss och jag vill också passa på att tacka för inbjudan och de fina orden i början. Ja, förvaltningsstrategin när det gäller de här konstverken, då, nu har vi tittat på
fyra specifika konstverk och jag kanske vill kommentera det då. Men jag tänker också att en förvaltningsstrategi är ju också övergripande i det här långsiktiga som jag pratade om innan. Jag kan väl kort kommentera så där uppifrån och ner så att säga när det gäller konstverken. Och Herta Hilfons verk tänkte jag direkt när jag såg det och drog en parallell till Karolinen i Karlstad där det också finns ett konstverk som består av flera delar. Att det är ju en utmaning med ett sådant konstverk med tid. Man flyttar om, man ändrar verksamhet, det kommer nya behov helt enkelt i en verksamhet som gör att man också behöver flytta konstverket och kanske använda färre delar på andra ställen. Och då är ju dokumentationen viktig, tänker jag, redan vid förvärvet, att man tydligt vet vad man har och också över tid och kan gå tillbaka i tid och titta på fotografier och sådär. Sen tycker jag också att det finns ju en utmaning när det gäller slitage och alla barn som kommer och tar på konstverket när det gäller städning som kan komma nära och sådär. Och där kan man ju, får man ju ställa olika värden mot varandra, för det är också fint med avtrycken efter händer och så i konstverket. Så att, men där är ju också det här kontinuerliga bevarandet en utmaning, tänker jag. Men jag förstår att konstverken är älskade av de som passerar förbi. Sen såg vi Annika Ekdals konstverk. Och textil används ju inte alltid så ofta inom regionerna av olika anledningar. Men jag tror att en sån anledning är flamskyddsmedel till exempel. Att hur ska man säkerställa konstverken? Och en annan är hygieniska skäl. Och samtidigt så har ju textil både den här lite ljudisolerande effekten och ger en mjuk närvaro. Så att... Ja, och i det här fallet så såg vi att man hade löst med inramning just när det gäller rengöring och så. Där finns ju en ljusproblematik också som kan beröra blekningen av garn och så. Jag tänker att Riksantikvarieämbetet har gjort en utredning kring flamskyddsmedel som finns på hemsidan också. Där man avråder från flamskyddsmedel med tanke på nedbrytningen. Men det finns ju många olika sorters medel och möjligheter till skydda. Och också när det gäller textil så är ju upphängningen en fråga över tid. Hur den görs helt enkelt, om det är större textil framför allt. Ja, just det, textilerna är tunga och då måste man tänka på det. Ja, precis. Sen så såg vi Bäck och Ljung. Och jag tänkte genast då med bläckstråleskrivningen och hållbarheten där och sådär. Nu var det här ju då senare tryck jag förstod. Och det är ju egentligen flera frågor. En sån fråga är ju en kulvert. Är det det bästa stället? Ja, det kanske det är. Men vi såg ju också att det finns ett konkurrerande skyltprogram till exempel då i kulverten som man ju måste förhålla sig till, en verksamhet som ju ska fungera för alla inblandade. Jag har tidigare inventerat konst på rehabiliteringsavdelningar där ju räckorna då som var runt väggarna var ett väldigt bra skydd för konstverken, och jag såg här i kulverten att det finns skydd vid golvet som ju håller vagnar och annat ut från konstverken också. Sen hade vi Anders Bruno Liljefors fantastiska konstverk som just står lite inklämt idag. Och där kan man säga att frågan om flyttning och en annan placering dök upp i filmen vi såg. Och var kom konstverket från början? Hur länge har det stått där? Är det avsett för den platsen eller inte? Flyttningar i så fall ska ju ske i samråd med efterlevande i så fall, om inte konstnären finns. Då upphovsrätten gäller 70 år efter konstnärens frånfälle. Sen kan man ju säga också att flytta ett konstverk i syfte att bevara det och skydda det bättre är väl en bra idé så att säga. Och vi kunde ju också se att det fanns stolpar på ömse sidor om konstverket här, och de stolparna gissningsvis kan de ha tillkommit för att få ett visst avstånd till
ja, städutrustning, besökare och så. Det vet jag inte, det är en gissning. För det är ju också en utmaning just med fingeravtryck och händer på metall och sådär som kan ändå skada och lämna spår för evigheten så att säga. Mm. Och nu, alla de här exemplen vi såg var ju från Blekinge sjukhuset. Och vi tänkte ställa en fråga till er på skärmen så att ni kommer få en pollfråga nu. Behövs det särskilda förvaltningsstrategier för konst i just vårdmiljö? Och då har ni alternativen ja, nej eller upp till någon annan att avgöra. Så att ni får rösta här i pollen och jag ser att folk röstar. Folk fortsätter att rösta. Det är väldigt många som tycker att det behövs särskilda strategier för konst i just vårdmiljö, offentlig konst. Och vad tänker du här Karin? Ska man tänka på något särskilt sätt när det gäller den här konsten jämfört med annan offentligt finansierad konst? Oj, ja, alltså man kan väl tänka då att syftet med konsten i vårdmiljön, den kan ju vara lite olika. Alltså den har ju det här orienterande, den har ju funktionen också av att, eller rättare sagt, den ska ju också passa olika brukare. Det finns vissa hygienkrav och så i vården som man måste ta hänsyn till. Sen tyckte jag också, Torun, du tog ju upp också Världshälsoorganisationen och konst och hälsa och vikten där. Och vikten också av att konstverken då kanske är hela i den typen av miljö. Att konsten har en hälsobringande effekt i sig själv. Men jag tycker att just de där politiska målen och de mål som ju ofta finns på olika regioners hemsidor just när det gäller konsten. De är ju då viktiga att koppla till förvaltningen, som du också sa. Vad betyder detta för förvaltningen? Målen är ju många i samband med inköp, där ett mål då är att faktiskt förvärva konstverk för att stödja konstnärer till exempel. Och då behöver man ju inte bry sig om förvaltningen alls, då kan man ju bara fortsätta att förvärva helt enkelt. Har man ett annat målsättning att och tänker på skattemedlen som man använder för detta, som du nämnde också, då kanske man förvaltar på så sätt att man gör minsta möjliga åtgärd så att säga, nyttjar budgeten klokt. Mm. Och sen kan man ju tänka sig då att det viktiga är att man ska se till att konstverken är friska så att säga, att de är vackra, att de är välskötta. Mm. Och då kanske man tänker på ett annat sätt också i hur man placerar och färgsätter, belyser. Jag tycker att det är tydligt från de här exemplen och hur du reflekterar över de här att det är frågeställningar både vad gäller material och det fysiska omkring objekten, men också det här övergripande som handlar om strategier och målsättningar och politiken. Och det verkar vara många inblandade eller potentiellt inblandade i den här processen. Och skulle du kunna säga något om i idealfallet, vilka kompetenser behövs i den här förvaltningen kring konstverken? Det är väl en del av det så kallade problemet att det är så många olika kompetenser som behövs och att frågan är så pass komplex. Så att man kan väl egentligen då säga att det är viktigt att det finns en fungerande organisation för detta. För det första så att säga att det finns en bra bas att stå på. Sen är det ju viktigt att olika särskilda kompetenser finns. Jag tänker kring bevarandet, kring konst, kring fastighet till exempel. Men det är också viktigt att man har bra nätverk, att man kan samverka med sitt museum, sitt lokala museum eller med Statens konstråd eller med andra aktörer inom området, med Riksantikvarieämbetet, med kulturmiljövården. Så där finns många olika ingångar. Jag menar, vi har flera av de konstverk som vi har sett här nu passera, ska man göra en åtgärd så att säga, så kanske det behövs en smed, en lyftkran, en stensättare. Så det behövs någon som kan samordna och koordinera detta. Mm, just det. Och om du tänker på alla de här personerna som arbetar med hantering utav offentlig konst, vad tror du behövs i form av
eller behövs det rutiner och behövs det fortbildning för de här människorna? Lite ledande fråga. Ja, vad jag tror, alltså det här med att tro och veta, det är väl det att vi inte riktigt vet fullt ut vad som behövs egentligen. Det. Och där tänker jag också generellt, det gäller all målsättning, att om målen inte är riktigt tydliga så är det inte riktigt lätt att peka på brister heller. Så att det är ju viktigt att bena i sånt där, och jag tänker att i det här, det var ju en mer organisatorisk reflektion så att säga över konstig offentlig miljö, men när det gäller det praktiska förvaltandet så finns det ju riktlinjer som är skrivna, och får jag göra reklam för den så finns det ju såna här riktlinjer för förvaltning av offentlig konst som kollega Jenny Lindblom har författat till huvudsakligen, och men hon tar ju upp sådana saker som att förvaltningen den är kostnadseffektiv till skillnad från inte förvaltning, och det har ju visat sig också att när man avsätter medel för inventering till exempel, då får man ju också en känsla för vad som finns och vad som bör förvaltas, och då blir ju också budgeten större till bevarande och fortsatt förvaltning. Så det hänger liksom ihop. Man behöver ha kunskap om vad man har och vilket skick det är för att också ha en chans att göra en omvärdering. Mm. Så att säga. Vi har en chattfråga till er som deltar och lyssnar till er i publiken. Och då handlar frågan om ni har avsatta medel för vård, ni som faktiskt arbetar med förvaltningsfrågor, förvaltning av offentlig konst. Har ni avsatta medel för förvaltning för detta? Eller hur? Det var ungefär så frågan löd. Mm. Ja. Mm. Så vi får se om ni svarar här. Och Torun, kan du berätta lite också om vad du tänker? Nej, jag tänker att det är så många plan. När vi började arbeta med de här frågorna så är det var ska man sätta tänderna i först? Och då är det ju den här organisationen. Och när det knappt finns en organisation och vi är så, det finns knappt personal. Hur ska man vända sig då till kompetensen? Hur ska man veta var man börjar? Och då kände vi att den här processkartan var så viktig. Vem är det nu som ska besluta om konsten, inköpet? Hur långt förväg när man gör nyinköp? När börjar vi den processen i byggprocessen? Vi vill ju komma in i ett tidigt stadium för att få vara med i hela processen och kunna samverka när man bygger nytt kring material och så. Men, och då tänker man ju hela processen att det här ska vara kvar under en lång tid. Hur ska det förvaltas sen? Och det var väl först och främst de processerna som vi började i. Hur ska vi hantera de här frågorna? Vilka ska sitta i gestaltningsgrupper? Vem ska skriva under de här riktlinjerna? Och de är så viktiga att det finns ett politiskt beslut om att ja, vi vill ha konst. Hur ska det se ut organisatoriskt? Var kommer pengarna ifrån? Hur förs de vidare? Vem ansvarar och så? Och hur tar vi alla beslut till och med till gallring? Och då är det det är så mycket kunskap. Jag kan få det i nätverk tillsammans med andra konsthandläggare till exempel. Det är väldigt generöst kunskapsdelande tycker jag, som jag verkligen gläds över. Bild- och formutvecklare i andra regioner. Men jag kan också sätta på önskelistan ett framtidsscenario över att vi tillsammans kan jobba också med Riksantikvarieämbetet och med Statens konstråd kring de här frågorna. För jag tänker att vi har mycket fokus i regionerna på nyproduktion av konst. Så är det. Mm. Om jag får skjuta in då så tänker jag att inom regionerna så har man ju många kompetenser inom samma relativt stora organisation, men ändå inom relativ närhet. Jag tänker man har brukargrupperna, man har de professionella, man har förvaltningsföretagen som ju då ofta är ett annat bolag, men man har ändå en grupp som är relativt hanterbar som ju man kan nyttja. Mm. Och då undrar jag om vi har några kommentarer kring detta i chatten. Ja, vi har både väldigt korta kommentarer som ja och nej. Och sen är det några som har utvecklat lite och skrivit att ja, det finns medel avsatta för vård. Fastighetsförvaltaren i Region Stockholm har en
årlig budget för fast konst och kulturnämnden en budget för lös konst. Mm. Och sen är det kulturcentrum, jag antar att det är i Ronneby. Här finns inte medel avsatta, måste äskas för varje tillfälle. Och sen är det en annan som svarar att vi fick en summa att använda för underhåll under år 2020, men tyvärr inga årliga pengar. Mm. Så det ser lite olika ut. Mm. Vi har fler svar och ni får fortsätta svara på den här frågan och fortsätta chatta med varandra. Och som sagt, precis som igår så kommer det finnas möjlighet att mingla digitalt efter programmets slut idag. Och det är ju ett nytt verktyg som vi testar, så att gå in där efter programmets slut och prova och försök fortsätta diskutera med varandra. Och med det så vill jag säga stort tack till Torun och Karin för att ni var med här och berättade så bra och hjälpte oss att bena lite kring förvaltningsstrategier för offentlig konst. Tack. Och vi kommer skicka en insektsnyckel på posten till er. Tack.